I den här filmen tar jag dig igenom vad en årsredovisning innehåller och visar de fem delar som man måste känna till. Årsredovisningen är ju det viktigaste dokumentet att läsa om du vill förstå ett företag. Jag har en annan längre film om extern redovisning i allmänhet och årsredovisningen i synnerhet. Men den är lång, nästan 2 timmar, och jag har insett att väldigt få orkar titta så länge på en gammal gubbe från Chalmers. Speciellt på YouTube. Så i den här filmen har jag klippt och editerat ner till det absolut viktigaste. Men om 30 minuter fortfarande är för långt så har jag en 45 sekunders variant. Jag länkar till den där uppe som du kan titta på istället. Men okej, vad innehåller en årsredovisning? Så då är vi framme vid årsredovisningens delar. Vi har ju tidigare då beskrivit varför en årsredovisning behövs och processen från bokföring till årsredovisning. Om vi ser de delar som årsredovisningen ska innehålla så är det då alltså en förvaltningsberättelse som beskriver de viktigaste händelserna. Det ska vara en resultaträkning som visar intäkter och kostnader och ger resultatet. En balansräkning som visar tillgångar, skulder och eget kapital. Det är tilläggsupplysningar eller noter som specificerar innehållet. Och för större företag så finns det också en kassaflödesanalys. Man kan, och jag kommer prata också om revisionsberättelse. Det är egentligen inget krav enligt årsredovisningslagen, men det blir snarare ett krav från aktiebolagslagen. Om vi börjar med förvaltningsberättelsen så är det en form av sammanfattning av hela årsredovisningen. Den här ska ge en översikt över verksamheten, ställning och resultat, och här ska det framgå om det har hänt viktiga saker under räkenskapsåret och förväntningar inför framtiden, risker, osäkerhetsfaktorer, upplysningar om miljö och personalfrågor. Exakt vad som måste stå skiljer sig åt vilken kategori av företag det rör sig om. För ett mindre K2-företag som Göteborgs pepparkaksbageri så innehåller det bara en kort beskrivning av verksamheten, en flerårsöversikt av några viktiga nyckeltal och hur årets vinst ska hanteras. För större företag så är det ju ofta betydligt mer omfattande. Om vi tar till exempel SKF som exempel, så är då SKFs årsredovisning på över 160 sidor, och åtminstone 60 sidor kan ses som del av förvaltningsberättelsen. Och att just koncernen är börsnoterad lägger naturligtvis extra krav på vilken information som företaget måste publicera, och det kan naturligtvis också påverka omfånget. Men sammanfattningsvis kan man säga att för den som vill förstå ett företag så är det första man ska läsa är just företagets förvaltningsberättelse. Då är vi framme vid resultaträkningen, och resultaträkningen visar ju hur resultatet har uppstått i företaget, och resultatet räknas fram genom att ta intäkter minus kostnader, där intäkter är all försäljning under perioden och kostnaderna är allt som har förbrukats under perioden. Överst i resultaträkningen visas företagets huvudsakliga intäkt och totalförsäljning, eller som det också kan kallas för omsättning. Här är det dels Göteborgs pepparkaksbageri beloppet 1000 kronor och SKF belopp i miljoner kronor. Och vi kan då se att SKF har haft en omsättning på lite drygt 86 miljarder kronor. Och hoppar vi till sista raden så kan vi se att årets resultat för SKF var 5,7 miljarder kronor. Och vad resultaträkningen nu ska försöka förklara, det är var mellanskillnaden mellan de här 86 och de där 5,7 egentligen har tagit vägen. Förutom SKF har ni ju här också resultaträkningen för Göteborgs pepparkaksbageri. Och deras resultaträkningar ser ju naturligtvis olika ut, och det här är en väldigt förenklad resultaträkning som bara visar några huvudposter. Men det kan vara viktigt att förstå att alla resultaträkningar kan passa in i det formatet som ni ser här. Nästan alla nyckeltal som vi sen ska beräkna när vi går vidare med räkenskapsanalys klarar sig bra med de poster som ni ser i den här förenklade framställningen. Till att börja med, man kan se resultaträkningen som uppdelad i 3 delar. Den första delen redovisar intäkter och kostnader kopplade till företagets rörelse, det vill säga den verksamhet som företaget sysslar med. Den andra delen visar intäkter och kostnader relaterat till företagets finansiering. Och den tredje delen innehåller poster som relaterar till hur vinsten beskattas, och där har vi då bokslutsdispositioner och skatt. En sak som ni kommer se i mer fullständiga resultaträkningar är att framförallt kostnaderna brukar vara mer detaljerade. Det finns normalt rader för olika typer av kostnader, som till exempel varukostnader, personalkostnader med mera.
Men oavsett hur detaljerad den första delen är så summeras det alltid med företagets rörelseresultat eller EBIT. Förkortningen EBIT kommer från engelskans earnings before interest and taxes och är en vanligt förkortning även i svenska årsredovisningar. Ni kommer se att den dyker upp på fler ställen senare, så det kan vara bra att försöka komma ihåg att EBIT är detsamma som just rörelseresultat. Att man lyfter ut de finansiella posterna till en egen del i resultaträkningen beror på att man genom det här kan få en bättre bild av hur företagets kärnverksamhet egentligen har gått. Man separerar alltså resultatet av företagets rörelse från hur rörelsen har varit finansierad, vilket kan vara väldigt informativt om man vill förstå vad som påverkat företagets resultat. Lösningen på en dålig lönsamhet som beror på hög skuldsättning med dyra lån är ju troligtvis helt annorlunda än om den dåliga lönsamheten beror på att företagets kärnverksamhet inte sköts bra. Så separationen mellan den operativa och den finansiella effekterna på företagets lönsamhet blir något som kommer att också ha stor betydelse i den finansiella analysen senare. Avslutningsvis, den sista delen av resultaträkningen, så dyker upp något som heter bokslutsdispositioner. I alla fall för Göteborgs pepparkaksbageri. Och bokslutsdispositioner är åtgärder som företaget kan göra för att skjuta vinster på framtiden, för att på så sätt minska skatten ett visst år. Här kan ni till exempel se att Göteborgs pepparkaksbageri har ett resultat efter finansnetto på 157 000. Men med hjälp av bokslutsdispositioner så minskar man resultatet före skatt till 116 000. Här kan vi se ett exempel på Göteborgs pepparkaksbageri kostnadsslagsindelade resultaträkningen. Ni ser de tre delarna, ni ser rörelsens intäkter och kostnader, ni ser de finansiella posterna och ni ser bokslutsdispositioner och skatt. Och här kan man till exempel se att företaget har minskat sin skatt med hjälp av bokslutsdispositioner. 2019 så sköt man till exempel fram drygt 41 000 av årets resultat på framtiden och kunde genom det här minska det beskattningsbara resultatet med motsvarande belopp. Om vi då jämför den här resultaträkningen med SKF. Så här kan ni se den typisk funktionsindelade resultaträkningen för en börsnoterad koncern. Resultaträkningen börjar med försäljning eller nettoomsättning, som det också kan heta. Från det här drar man av kostnader för sålda varor och får företagets bruttoresultat. Kostnad sålda varor är som sagt tillverkningskostnaden för de varor som sålts, så här inkluderas egentligen alla direkta kostnader för tillverkningen, såsom kostnader för personal, maskintid och material med mera. Sen har vi i den funktionsindelade resultaträkningen kostnader kopplade till företagets försäljning och administration. Och här kan ni också notera att det finns någon form av restpost som kallas övriga rörelseintäkter och rörelsekostnader. Vad som hamnar här är intäkter och kostnader som man inte ser som något som egentligen utgör företagets normala intäkter. Läser man fotnoten till den här posten så ser man i SKFs fall att det till största delen utgörs av effekter av valutakurser och intäkter från försäljning av diverse tillgångar och verksamheter. Så förenklat kan man säga att SKFs verksamhet går ut på att tillverka kullager, och valutakursvinster och reavinster vid försäljning av tillgångar tillhör alltså inte denna kärnverksamhet och redovisas därför som en övrig intäkt eller kostnad. När vi kommer till den andra delen av resultaträkningen så ser vi att SKF väljer att redovisa de finansiella intäkterna och kostnaderna som en klumpsumma eller ett finansnetto. Och när vi kommer till räkenskapsanalysen så är det ibland önskvärt att separera räntekostnader från ränteintäkter. Och när man redovisar på det här sättet så blir det lite svårt. Men vi kan se att SKF är ganska frikostiga med fotnoter, och bläddrar man till fotnot nummer 7 så ser man att det finns ett finansnetto nedbrutet i både intäkter och kostnader. Så ett tips är att alltid kolla fotnoterna till poster som du vill veta mer om, och anledningen till att fotnoterna finns där är ju att SKF tycker de är viktiga, så då bör man att visst kika lite på dem. När vi kommer till den tredje delen av resultaträkningen så finns det flera saker som skiljer sig mot hur den såg ut för pepparkaksbageriets resultaträkning. Till att börja med saknas det bokslutsdispositioner, och sen dyker upp något som heter minoritetsintressen. Båda de här sakerna har att göra med att SKF är en koncern och att vi just nu studerar SKFs koncernredovisning. Och när det gäller obeskattade reserver i en koncern så kan man säga att i koncernredovisningen så elimineras dotterbolagens obeskattade reserver och fördelas dels som latent skatteskuld
och dels som eget kapital. Och kortfattat innebär det här att de justeringar av obeskattade reserver som man behöver göra när man till exempel analyserar ett fristående bolag inte behöver göras när man analyserar en koncern, då de här redan är gjorda. Och när det gäller minoritetsintressen då, ja, de uppkommer när ett företag gör just en koncernredovisning och speglar att koncernen har dotterbolag där de inte äger 100% av kapitalet. Vi kan till exempel här se att av SKF-koncernens totala resultat på 5 792 miljoner kronor så tillhör bara 235 miljoner, eller ungefär 4%, minoritetsägarna. För börsnoterade företag så redovisas även resultatet i relation till antal aktier, vilket kan vara väldigt intressant information för den som till exempel vill investera i bolaget. Just nu när jag spelar in den här filmen till exempel så kostar en aktie i SKF 156 kronor och det betyder att man just nu är villig att betala ungefär 13 gånger vinsten för en aktie i SKF. Men hur man ska tolka det här kommer jag spela in en annan film om. Så glöm inte bort att prenumerera och klicka på klockan så ni får reda på när den kommer. Om ni vill veta mer om hur man värderar aktien. Med det så går vi över till de andra viktiga rapporten i årsredovisningen, balansräkningen. Balansräkningen redovisar företagets tillgångar samt eget kapital och skulder. Och att den kallas för balansräkning beror på att de båda sidorna alltid balanserar. De tillgångar som företaget har kan bara vara finansierade på två sätt. Antingen så har ägarna använt sina egna pengar, det vill säga det egna kapitalet, eller så har man lånat pengar för att finansiera verksamheten. Så de tillgångar företaget har måste ju tillhöra någon. Om det inte tillhör företagets ägare så är det lånade och finansierade av skulder. Och det här illustreras då också i balansräkningsekvationen T lika med EK plus S. Men ett vanligt sätt att illustrera balansräkningen är som ett T-konto. På ena sidan har vi tillgångarna och på andra sidan har vi eget kapital och skulder. Och tillgångarna brukar delas upp i tillgångar man har tänkt ha under en längre tid, det vill säga anläggningstillgångar, och tillgångar som är tänkt att omsättas till eller redan är likvida medel, det vill säga omsättningstillgångar. Och den högra sidan av balansräkningen visar hur tillgångarna är finansierade. Först har vi det som ägarna själva satsat i företaget, det vill säga det egna kapitalet. Det egna kapitalet består av det kapital som ägarna satt in i företaget, till exempel vid företagets start eller som kapitaltillskott, och de vinstmedel som man har låtit stanna kvar i verksamheten. Och den del av företagets tillgångar som inte är finansierad via ett kapital är finansierad av skulder, och när det gäller skulder brukar man dela upp dem i långfristiga och kortfristiga skulder, och gränsen mellan vad som är långfristigt och kortfristigt brukar sättas vid ett år, det vill säga en skuld som ska betalas tillbaka under det kommande året är en kortfristig skuld och annars är en långfristig skuld. Om vi går till våra två exempelföretag så kommer vi se både stora skillnader och likheter. Ser man till den övergripande strukturen så redovisar båda företagen anläggningstillgångar och omsättningstillgångar. När det gäller anläggningstillgångar så ser vi att pepparkaksbageriet faktiskt inte har några anläggningstillgångar alls. Läser man fotnoten så ser man att alla anläggningstillgångar är avskrivna. Exakt vad det beror på går inte att utläsa från resultaträkningen, men en möjlig förklaring är att de tillgångar man rimligen borde behöva för att baka pepparkakor och lokala maskiner med mera inte ägs eller utom hyrs eller leasas. När det gäller SKF så har man en betydligt mer diversifierad uppsättning av anläggningstillgångar. När det gäller omsättningstillgångar så är rubrikerna mer snarlika. Vad som skiljer är mer den relativa storleken. För pepparkaksbageriet så utgör omsättningstillgångar av naturliga skäl en betydligt större del av företagets tillgångar i och med att man inte har några anläggningstillgångar. Vad finns det då för olika typer av tillgångar och hur definieras de? Ja, om vi börjar med anläggningstillgångar så brukar man säga att en anläggningstillgång är en tillgång som är avsedd att stadigvarande brukas eller innehas i rörelsen. Det vill säga en tillgång man ska ha under en lite längre tid. Det finns tre typer av anläggningstillgångar. Det finns dels materiella tillgångar, det vill säga fysiska tillgångar som maskiner, inventarier, byggnader och mark. Det finns immateriella tillgångar som är icke
icke-fysiska tillgångar. Exempel på immateriella tillgångar är till exempel goodwill, patent, varumärken eller kostnader för forskning och hyresrätter. Finansiella tillgångar är långsiktiga placeringar såsom aktier, fordringar och värdepapper. Det som kan vara knepigast att förstå här brukar för det mesta vara de immateriella tillgångarna. Och vi kan ta ett exempel, är posten goodwill. Och innan jag tar det kan ni alltid fundera på vad en Coca-Cola-flaska har att göra med immateriella tillgångar. Goodwill är ju dessutom en väldigt stor post i många balansräkningar, så den som vill förstå ett företags balansräkning bör i alla fall ha en övergripande förståelse för vad just goodwill är. I SKF till exempel så har man goodwill för 11 miljarder, det vill säga nästan 25% av SKFs tillgångar är goodwill. Och det är en post som också leder till att analytiker hissar varningsflaggor för företag som redovisar mycket goodwill. Frågan är huruvida företagets tillgångar verkligen är värda vad företaget påstår. Okej, tillbaka till balansräkningens tillgångssida så kan vi titta lite närmare på omsättningstillgångarna. Omsättningstillgångar är tillgångar avsedda för omsättning eller förbrukning. Och i och med att ett företag bara kan ha två typer av tillgångar, anläggningstillgångar och omsättningstillgångar, så kan man även säga att omsättningstillgångar är alla tillgångar som inte är anläggningstillgångar. Omsättningstillgångar brukar delas in i fyra poster: varulager, fordringar, kortfristiga placeringar och kassa och bank. Och här kan man notera att tillgångarna ligger i en form av likviditetsordning, det vill säga de mest likvida tillgångarna, kassa och bank, kommer sist, och varulager som kan kräva både tillverkning och försäljning för att bli kontanter kommer först. De flesta poster bland omsättningstillgångarna är inte så svåra att förstå. I varulagret samlas allt från råmaterial, produkter i arbete till färdiga produkter. Fordringarna brukar framförallt utgöras av kundfordringar, det vill säga att företaget säljer sina varor på kredit och innan man fått betalt så är det registrerat som en fordran på den här kunden. Kortfristiga placeringar är olika former av värdepapper, till exempel aktier och obligationer. Och här avgör förresten syftet med innehavet om det är en omsättning eller en anläggningstillgång. Om tanken är en tillfällig placering som snabbt ska säljas så är det en omsättningstillgång, men till exempel aktier i dotterbolag där planen att stanna kvar som ägare under en längre tid så kan det anses som en anläggningstillgång. Sen kassa och bank är i normalfallet det pengar företaget har på ett bankkonto. Numera är det ganska ovanligt att företag förvarar några större mängder kontanter på företaget. Men en post som kan orsaka lite huvudbry är förutbetalda kostnader och upplupna intäkter. Förutbetalda kostnader och upplupna intäkter kan verka lite märkligt då det hamnar som tillgång i balansräkningen. Om vi då övergår till balansräkningens skuldsida så består den av de två delarna eget kapital och skulder. Och man kan ju se eget kapital som en form av skuld, det vill säga företagets skuld till deras ägare. Så om vi börjar med eget kapital, då kan vi ju se att Pepparkaksbageriet har en betydligt mer detaljerad redovisning av eget kapital i balansräkningen än SKF, vilket kan verka lite märkligt med tanke på att SKF är en stor multinationell börsnoterad koncern. Men i SKFs fall så följer man en internationellt regelverk och särredovisar det egna kapitalet i en separat tabell. Man kan säga att den tabellen innehåller samma poster som vi ser för Pepparkaksbageriet, men mer detaljerad och framförallt fokuserad på förändringen av eget kapital som vi pratat om tidigare. Men det blir lite överkurs att gå in i koncernens redovisning av förändringar av eget kapital. Vi kan använda Pepparkaksbageriets redovisning av eget kapital som en utgångspunkt. Eget kapital klassificeras i Sverige i huvudsak i två kategorier: bundet eget kapital och fritt eget kapital. Det bundna egna kapitalet utgör den del av kapitalet som inte kan delas ut till aktieägarna, medan fritt eget kapital är eget kapital som fritt kan delas ut. Aktiekapitalet är det kapital ett aktiebolags ägare har satt in i bolaget. Ett bolags aktiekapital kan ökas genom nyemission och fondemission eller minskas genom nedsättning, men minsta storleken på aktiekapitalet har förändrats över året. Och när Pepparkaksbageriet startades så var det troligen när det minsta beloppet var 100 000 för privata aktiebolag, vilket förklarar storleken här. Numera är det minsta beloppet 25 000. För publika aktiebolag, det vill säga aktiebolag som kan erbjuda aktier på en öppen marknad, det vill säga börsföretag och sådana, så
minsta beloppet 500 000 kronor. Pepparkaksbageriet har också något som heter reservfond bland sitt bundna kapital, vilket är en rest från ett numera avskaffat regelverk som tvingade företag att sätta av en del av sina vinster till bundet kapital för att ge extra skydd till företagets långivare. Men den regeln är numera avskaffad, men det som hamnat där ligger kvar. Här kan det också finnas andra fonder som överkursfond och uppskrivningsfond, men jag går inte in på dem nu. Sen i fritt eget kapital ligger som sagt sånt som företaget har möjlighet att dela ut till sina aktieägare, men låtit ligga kvar för att till exempel utveckla företaget. Och det består i huvudsak av tidigare års ackumulerade vinster, det vill säga balanserat resultat och årets resultat. Här ser ni också en viktig koppling mellan resultaträkningen och balansräkningen, det vill säga årets vinst från resultaträkningen hamnar också i balansräkningen bland fritt eget kapital. En detalj att tänka på när man säger att något kan delas ut, så betyder det inte att det faktiskt kan delas ut de här pengarna. Det mesta av kapitalet ligger ju bundet i diverse tillgångar, och egentligen är det ju bara de pengar som ligger i kassan som man så att säga kan plocka ut, men samtidigt kan ju de också behövas för att driva företaget. Om vi slänger ett öga på SKFs balansräkning så ser vi att man där bara delar upp eget kapital i det kapital som tillhör SKFs aktieägare och det kapital som tillhör minoriteten. Och summan av de här två är samma sak som summa eget kapital. Jag har ju pratat tidigare om det här med koncerner och minoritetens andel, och som vi också såg låg resultaträkningen. För det mesta är den här posten ganska marginell och något som man kan bortse från. Men om man till exempel ska bedöma SKFs skuldsättningsgrad, det vill säga eget kapital i relation till skulder, så kan man till exempel utifrån aktieägarna i SKFs perspektiv se minoritetens andel snarare som en skuld än eget kapital. Men jag får återkomma till det här när vi pratar räkenskapsanalys. Nästa post i balansräkningen för pepparkaksbageriet är obeskattade reserver. Och när jag pratade om resultaträkningen så kom vi in på bokslutsdispositioner. Det vill säga en möjlighet för företag att minska eller utjämna sin skatt genom att avsätta en del av vinsten. Och den här avsättningen hamnar här som just obeskattade reserver. Och i pepparkaksbageriet så minskade man sitt resultat före skatt med 41 413 kronor. Och vi kan se här att det obeskattade reserven har ökat med precis just det beloppet. Obeskattade reserver kan ses som ett mellanting mellan eget kapital och skulder, och vid räkenskapsanalys så brukar man kategorisera om reserverna så att en del läggs som latent skatteskuld och resten inkluderas i det egna kapitalet. I SKFs fall så ser man inga obeskattade reserver i deras koncernbalansräkning, och det här beror inte på att man inte har några sådana, för det har man. Men vad man gör när man sammanställer koncernens balansräkning är att man gör just den fördelning som jag just nämnde, det vill säga att en del av dotterbolagets obeskattade reserver läggs som latent skatteskuld och resten hamnar som eget kapital. Om vi då går vidare till skulderna, och i balansräkningen delas skulder upp i långfristiga och kortfristiga skulder, och gränsen mellan vad som är långfristigt brukar sättas till ett år, det vill säga skulder som ska betalas tillbaka under det kommande året räknas som kortfristiga skulder. Här kan vi se att pepparkaksbageriet inte har några långfristiga skulder utan bara kortfristiga. De skulder man har man inte heller preciserat i några noter, så man kan bara gå på namnen. En relativt stor kortfristig skuld är upplupna kostnader och förutbetalda intäkter, och det är egentligen bara den andra sidan av det som jag tidigare sa om förutbetalda kostnader och upplupna intäkter. Om företaget till exempel betalat för något man utnyttjat i efterskott, till exempel en hyra, så uppstår en upplupen kostnad. Den kan ses lite som en form av en leverantörsskuld kan man nästan säga. Och en förutbetald intäkt är på samma sätt något som man har fått betalt för men ännu inte levererat. När det gäller SKF så har ju de både långfristiga och kortfristiga skulder, och en detalj när det gäller skulderna generellt är att skulder både kan vara räntebärande och inte räntebärande. Och när vi kommer till räkenskapsanalysen så kan man ibland vilja separera på de här två typerna av skulderna. För större företag så framgår vanligen sådana här detaljer kring deras skulder i årsredovisningen i fotnoter.
Till exempel så kan vi se att av SKFs totala skulder på 56 742 miljoner så var 33 295 miljoner skulder som var räntebärande. Då har vi kommit till den fjärde delen av årsredovisningen, tilläggsupplysningarna eller noterna. Och här har vi redan sett vid flera tillfällen att tilläggsupplysningar ger viktig information som gör det lättare att förstå årsredovisningen, till exempel vilka skulder som är räntebärande. Och i de här upplysningarna ska då företaget specificera och förklara innehållet i resultat och balansräkningen mer i detalj. Och syftet är ju då framförallt att göra det möjligt för läsaren av årsredovisningen att själv kunna bedöma riktigheten i beloppens storlek. Och för den som gör en extern finansiell analys av ett företag så fyller därför ofta de här noterna en viktig kontrollfunktion. Vissa noter är kanske mer av samhälleligt intresse, till exempel könsfördelning och sjukfrånvaro bland anställda. Det vill säga det är en signal från samhället att frågorna är av betydelse. Men här ser ni i alla fall en lista på olika saker som brukar kunna tas upp i tilläggsupplysningar, men de är också som sagt betydligt mer detaljerade för till exempel en börsnoterad koncern som till exempel SKF. Och då var vi framme vid kassaflödesanalysen. Större företag, alltså K3, K4-företag, är skyldiga att inkludera en kassaflödesanalys i årsredovisningen. Och för många företag är kassaflödesanalysen en betydelsefull del av den finansiella rapporteringen. Kanske framförallt för unga tillväxtföretag på jakt efter investerare. Kassaflöde är företagets inbetalningar och utbetalningar under en tidsperiod. Intäkter och kostnader uppstår ju när det tjänas eller förbrukas, inte när betalningarna kommer in eller ut. In- och utbetalningar däremot, de uppstår vid själva betalningstillfället. Man delar upp kassaflödesanalysen i tre delar. Den första delen visar kassaflödet från den löpande verksamheten. Den andra delen visar kassaflöden från investeringsverksamheten. Och den tredje visar kassaflödet från finansieringsverksamheten. Kassaflödet från den operativa verksamheten är det som relaterar till företagets kärnverksamhet. Här utgår man vanligen från företagsresultat i resultaträkningen och justerar den dels för poster som inte är kassaflödespåverkande. Kassaflödet från investeringsaktiviteter är relaterade till kassaflöde som gått eller kommit från investeringar i olika anläggningstillgångar. Och kassaflödet från finansieringsverksamheten är som det låter kassaflöde som kommer från hur företaget är finansierat, till exempel om man ökat eller minskat företagets lån. Och summan av kassaflödesanalysen blir just att den visar kassaflödet som lika med de likvida medel man hade vid årets början minus de likvida medierna vid årets slut som en förändring utav de här tre delarna. Här kan vi se ett konkret exempel på en kassaflödesanalys från SKF. Vi ska inte gå in för mycket detaljer, men en kassaflödesanalys från en stor multinationell koncern kan ju innehålla ganska mycket. Men vi kan ändå se på huvuddragen. Till att börja med så kan vi se hur företagets likvida medel förändrats under året. Vi ser det längst ner på sista raden. I slutet av 2018 hade SKF över 10,3 miljarder likvida medel och i slutet av 2019 hade man 6,4 miljarder. Och det kan ju sammanfattas på det här sättet. Det vill säga under perioden hade man ett negativt kassaflöde på nästan 3,9 på nästan 4 miljarder kronor. Och två frågor man kan då ställa då är varför det? Är det något som man har hänt? Är det någonting som en investerare behöver oroa sig för? Och för att bedöma det här behöver man gå in lite mer i detalj och studera de olika kassaflödesaktiviteterna. Det vill säga från rörelsen, från investeringarna och från finansiering. Men man kan också läsa kommentarerna kring den här i företagets redovisning för att förstå mer exakt vad vissa poster egentligen betyder. Och då kan vi se att kassaflödet från den operativa verksamheten har ökat ganska rejält. Och det är en av de viktigaste posterna att titta på. Helst skulle man behöva ställa de här i relation till företagets försäljning för att se om ökningen beror på att man helt enkelt bara har sålt mer eller om man har blivit duktigare på att få betalt. I SKFs fall så har även kassaflödet i procent av företagets omsättning ökat. Så det är en positiv sak. Sen har en stor del av kassaflödet gått till investeringsaktiviteter och det behöver ju inte vara dåligt, tvärtom. För de flesta företag är kassaflödet till investeringsaktiviteten en negativ post, det vill säga man investerar mer än vad man får in av vid förvärv av tillgångar. Om företaget har gott om pengar i sin kassa så är det ju bra om de här kan investeras någonstans. Den största posten är ju just investeringar i anläggningstillgångar och läser man i årsredovisningen så ser man att man också att företaget gjort flera förvärv av andra verksamheter
verksamheter under året. Dessutom, om man ser på året innan, så är det en stor förklaring till skillnaden mellan året att man under 2018 sålde verksamheter. Så skillnaden mellan åren kan till väldigt stor del förklaras av att man förra året sålde företag och i år har man köpt. Ser man sen till aktiviteter från finansieringsverksamheten så verkar den till väldigt stor del bero på investeringar i finansiella tillgångar. Och jag kommer i senare föreläsningen gå in mer i detalj just det här kring kassaflödesanalysen. Men en kort sammanfattning av SKFs kassaflödesanalys 2019 visar ett företag som har en positiv och stigande operativt kassaflöde och som använt stor del av sin kassa till investeringar. Så från en investerares perspektiv så kan jag inte se att det finns skäl till oro för det här negativa kassaflödet som vi såg från början. Och där har vi gått igenom de fem delarna som årsredovisningen ska innehålla. Men vi hade en till punkt och det var revisionsberättelsen. Och det är ju egentligen inte en del som är föreskrivet enligt årsredovisningslagen utan tas upp i andra lagar. Men det är ju en del som i princip förekommer i alla årsredovisningar och kan ses som en del av årsredovisningens delar. Revisionsberättelse är en sammanfattning och huvudprodukten av revisorernas granskning av bokslutet. Om revisorerna kommer fram till att allt var i sin ordning så kan det också föreslå till aktiebolagets årsmöte att styrelsen ska beviljas ansvarsfrihet. Revisorn är med andra ord en garant gentemot företagets intressenter att företagets årsredovisningar ger en rättvisande bild och är upprättad enligt god redovisningssed. Här kan det också vara viktigt att påpeka att revisorn ska vara en oberoende granskare. Företaget betalar visserligen revisorn att utföra uppdraget men det ska inte påverka deras arbete. Man kan möjligen jämföra lite med bilprovningen. Om du betalar bilprovningen för att kontrollera din bil och om din bil inte är trafiksäker så får du körförbud trots att bilprovaren är anlitad av dig. Revisorns oberoende är naturligtvis något som kan debatteras, men den debatt jag inte ska gå in på här. Har du några frågor eller synpunkter på det här? Skriv en kommentar. Det här var ett utdrag från min längre föreläsning där jag pratade om extern redovisning i allmänhet och hur man tolkar en årsredovisning i synnerhet. Se gärna den. Men sen finns ju också den där. Klicka gärna på gilla om du vill att jag gör fler filmer. Tack för att ni har tittat.